berättelses under förra veckan när vi alla fick möjlighet att läsa om bilens bortgång. Hur de etablerade medierna tillsammans har verkat för att smutskasta, omförmänskliga och göra honom till något annat än vad han är. Det är en människa precis som du, jag och alla andra här. Men med de orden de beskriver honom och beskriver oss var och varannan dag i media, så blir det lite mindre svenska, lite mindre människor för varje gång vi läser detta. Som för att göra oss osynliga i detta samhälle. Jag menar, jag och du, vi kommer inte beskrivas som en svensk man. Jag kommer inte beskrivas som en 33-åring. Jag kommer inte beskrivas som någon utav utländsk härkomst. Jag kommer beskrivas som någon som kände av polisen. Jag kommer beskrivas som ett samhällsproblem. För det är det de gör genom att skriva om oss på detta sättet, dag in och dag ut. Och vi kommer fortsätta uppleva som samhällsproblem om vi inte tillsammans står upp för oss själva och säger nej, den bilden är inte sann. Den bilden är inte utav mig. Den bilden ni beskriver, det är inte något fantasifoster som ni har skapat för att kunna genom politik och genom polisiärt arbete sätta oss här ute och hålla oss här ute. Förändringen kommer aldrig ske om inte vi tillsammans förändrar den bilden av oss själva. Genom att progressivt försöka förändra oss själva, växa och bli bättre människor för varje dag. Det första vi kommer göra är att gå ut och kräva en offentlig ursäkt för det de har skrivit om det. Sen därefter, då ska vi börja förena oss. Vi börjar skapa våra egna mediekanaler. Vi börjar beskriva oss själva. Det är det vi behöver göra. Tack.